Vignett. Sjung med Evel Stjärnan. La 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 ding ba ding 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 dong bom bom. God dag och varmt välkomna till Webstjärnan 2018! Underbart att ha så många vinnare framför sig och kul att ni är där hemma med och tittar på denna livestream. Vid min högra sida så har vi ingen mindre än dagens trubadur. Han heter Sebastian Lilja! Jag heter Ola Selmén och samtidigt som Webstjärnan började 2008, då gjorde jag och Sebbe Lilja vårt första tv-program på SVT, en liten avslappningsshow som heter Amigo Grande. Var det så det? Ja. Inne i programmet så fanns det en liten trudelutt och den trudelutten går så här, den går så här, den går så här. Ah, amigo! Avslappning för hela familjen. En liten sömntablett som man tuggar i sig för att känna lugnet inför helgen. Eller i det här fallet inför den stora prisutdelningen. Och chef för internet i skolan, det har vi ingen mindre än damen som heter Kristina Alexandersson! Och då undrar ju alla här i denna salong och alla ni hemma på webben, hur har det gått i år egentligen? Jo, men det har gått fantastiskt bra. Jag menar, jag tänker att ni är ju nyfikna på vilka, hur många har ni egentligen tävlat emot? Vet ni att i år så var det 1375 webbplatser som var med i Webstjärnan? Så ni som sitter här, ni är inte så många, men ni har tävlat mot alla dem. Och sammanlagt så var det faktiskt 59 100 elever som deltog. Och ni som sitter här inne, ni är bara 16 stycken. Så kvar blev det 16 webbplatser. Och det är ni. Grattis! Hjärtligt välkomna! Ska jag fortsätta? Och ska vi köra igång prisutdelningen eller? Är publiken redo för prisutdelning? Ja! Är Sebbe Lilja redo för prisutdelning? Ja! Ja! Då håller vi icke på hanen utan låt oss börja. Då börjar vi med de äldsta eleverna i årets tävling. Ni är ju alla inbjudna till prisutdelningen, men egentligen vet ni ju inte vad ni blev nominerade för. För det har vi hållit hemligt för er. För att alla har ju vunnit något. Det är bara det att ni vet ju inte riktigt vad ni kommer att vinna. Som nominerade i tävlingsklassen gymnasiewebbplats är följande. Det är Soap Purify.se som kommer från Johannes Hedbergs gymnasium i Helsingborg. Saker alla ser från internationella gymnasiet i Uppsala. Och Kroppsmagasinet UF från Björknäs gymnasiet i Boden. Grattis! Och på tredje plats där har vi en nominering som lyder. Ett väldigt bra initiativ där de fyra entreprenörerna fungerar som förebilder för unga tjejer på flera plan. Det är snyggt, seriöst presenterat med en magisk logotyp. Här är allt på plats och webben blir en naturlig del för att kommunicera deras erbjudande. Bronspengen går till Kroppsmagasinet UF från Björknäs gymnasiet i Boden! Kroppsmagasinet! Välkomna fram! Kroppsmagasinet! Välkomna! Varsågoda! Så här ser vinnarna ut från Boden. Jag skulle vilja ha Micke i alla fall. Ja, men det var ju så. Du sa så här, nej, skicka bort den dit. Den behövs inte, sa du. Jag tar den där, Kristina. Ja, jag vet. Men jag gjorde ju som du sa, Ola. Tjejer, ni har ju gjort en fantastisk webbplats. Och jag som har suttit med i juryn för första gången i år vet ju att vi var så slående imponerade av ert initiativ som handlar om att prata om de här stora, viktiga frågorna som kroppsideal och hur man är liksom en schysst människa. Hur kom ni på den fantastiska affärsidén? Ja,
Vi har väl märkt att det är ett väldigt stort problem i samhället. Att det är så mycket orimliga ideal som man lever upp till. Och just för att det är så mycket på sociala medier och sånt nu, så tyckte vi att det var viktigt att göra någonting emot det. Vi tänkte att allting är ett litet steg ändå, ett steg. Så, ja. Jag har också sett att ni erbjuder föreläsningar. Hur många tillfällen har ni varit ute i skolan och föreläst om det här? Efterfrågan måste ju vara enorm. Ja, vi har varit ute 2 gånger. Vi har inte hunnit med något mer än det, utan vi har fokuserat mycket på hemsidan istället. Den är ju fantastisk, verkligen. Ni har gjort ett magiskt arbete. Stort grattis till era framgångar. Vill Ola fråga? Ja, som man undrar, det här gör att den här oerhörda bronspengen. Hur ska ni fira den egentligen? Ja, jag vet inte riktigt faktiskt. Men kanske... Kuta ner och krama era lärare kanske. Jajamän. Ja, det gör vi! Stor applåd alltså! Kroppsmagasinet UF! Stort grattis. Yes, vi rullar vidare in till silverpengen. Där det låter så här med nomineringen. Eleverna använder på ett utmärkt sätt webbens möjligheter för berättande och har skapat en spännande fiktiv värld som verkligen suger tag i besökaren. Webbplatsen bygger på en tydlig idé och ett genuint engagemang som lyser igenom. Vinnaren av silverpengen är sakeralla.se från internationella gymnasiet i Uppsala. Internationella gymnasiet i Uppsala. Er webbplats utgår ju från vad jag har förstått från att ni har läst en roman. Och sen bestämde ni er för att ni skulle liksom svara på den och göra parafraser eller pastischer. Är det så att ni alla går och när en dröm om att bli författare? Det vet jag inte om jag skulle säga riktigt. Kanske några i klassen som inte är med idag. Men inte alla, tror jag inte. Det var mest vår lärare som ville att vi skulle göra det här. Och vi följde väl med. Hur har det varit då att publicera noveller på webben? Har ni fått ett stort gensvar? Ja, än så länge har vi har väl hört om så här föräldrar och vänner och sånt som har läst dem och tycker de är bra. Men annars har vi inte fått så mycket. Vi har faktiskt gjort så att vi ska få fysiska kopior hela klassen då. Av novellen så ska vi väl ha lite så här boksläpp och fira då med Anna Ahlund som var, det var hennes bok som vi fick inspiration från. Mm. Jag tänkte just det på det, för att jag läste också någonstans att ni har jobbat med Anna Ahlund. Har hon läst alla noveller? Ja, det har hon. Och man kan även hitta på hemsidan om vårt samarbete med henne där hon skrivit ett förord till oss. Där hon berättar vad vi har jobbat med, hur hon har inspirerat oss och liksom vårt gemensamma liksom samarbete med henne. Så hon har läst alla noveller och hon kommer även på boksläppet, tror jag. Men hon är inte här. Hon tyvärr kanske tittar inte på webben. Alltså, er webbplats är fantastisk. Den är en dröm för en gammal svensk lärare. Alltså jag är lite nyfiken nu när ni har skrivit mycket noveller och så. Om ni tänker sig att ni kanske ska skriva en bok om webbstjärnan prisutdelningen. Hur hade då den boken börjat? Vi kom över Södermalm, gick in i huset och då möttes vi av... Kristina Alexandersson. Amigo Ola. Ja, just det. Silverpengen alltså. Stort grattis till Internationella gymnasiet från Uppsala! Och då har vi ett guld kvar och då har vi en liten nominering som lyder. Ett väldigt bra presenterat skolarbete med stor potential att nå långt utanför klassrummets väggar. Kombinationen av ämnen ger en imponerande bredd till projektet och eleverna lyckas verkligen med sitt syfte att inspirera fler att våga satsa på sin idé. Soppurify.se från Johannes Hedbergs gymnasiet i Helsingborg! Stort grattis! Johanna, give me soap, Johanna, give me soap. Johanna utan kranavann, give me soap. Johanna, give me soap, Johanna, give me miljötvån från Helsingborg. Ni ska få ta en mic också.
Ni har ju gjort ett sånt här projekt som man bara drömmer om. Att alla ska få tillgång till rent vatten. Och så har ni testat och ni har gjort prover och ni har kommit fram till en tvål. Hur var det, liksom, är det ett engagemang som ni har, som ni, eller är det gymnasiet, att det är skolarbete? Var kom idén ifrån? Det började ju egentligen med att det var ett skolarbete. Som att vi liksom skulle fortsätta vårt gymnasiearbete och så. Men sen så tror jag att nu har det nog fortsatt och blivit rätt så mycket mer. Eftersom att vi lyckades med det som vi hade planerat. Hur ska ni få ut den då? Hur ska ni liksom få tredje världen eller alla som inte har rent vatten att kunna få tillgång till er produkt? Tanken är ju att vi ska prata ihop oss med en hjälporganisation. Mm. Och att den hjälporganisationen ska kunna distribuera tvålen i de länderna som behöver det. Alltså ge ut den till folk som behöver. Och sen så ska vi i så fall göra ett litet kontrakt med något företag. Och vi har faktiskt ett företag som har pratat med oss redan. Som är intresserade av att stå för produktionskostnaderna. Ifall vi kan hitta en hjälporganisation. Åh, vad läckert. Vad häftigt. Det jag tycker så mycket om er webbplats. Det är också att man kan följa hela processen. Man kan se när ni testar. Man kan liksom verkligen följa med den där kemiska labbmiljön på riktigt. Men det känns också väldigt modernt och öppet. Så att jag skulle nästan, om jag kunde lite mer kemi så skulle jag kunna stjäla er idé. Och... Är det så? Ja. Är man inte Helsingborg? Där stjäler man inte. Där är alla så himla så extra snälla. Jaha. Ja, men jag är inte från Helsingborg. Nej. Jo, det är ju en risk. Och det har vi pratat om ganska mycket på alltså, de senaste veckorna och så. Och vi funderade till och med på att ta patent och lite sånt. Men det går inte riktigt eftersom vi var så öppna just. Men man kan ha vissa skydd för sin idé. Och ja, vi hoppades lite på att det här priset skulle hjälpa oss med det. Åh, vad härligt, vad härligt. Stort grattis. Stort grattis. Också, alltså det är ju väldigt bra idé. Men också så otroligt skönt ju att aldrig mer behöver sätta sin fot i duschen, tänker jag. Att bara kan, har ni duschat någon gång efter det här? Eller kör ni bara den här tvålen utan vatten? Oh, det skulle bli dyrt. Ja, det blir för dyrt. Ja, den är dyr. Ja, okej, det där måste man ändå dofa lite grann. Stora applåder alltså, gänget ifrån Johannes Hedbergsskolan i Helsingborg! Johannes Gimme Sartre, Kvartal från Helsingborg. Då lämnar vi gymnasiet. Jajamän, och så rusar vi på till högstadiet. Vi gör detta. Jag hade glömt att klicka, såg jag här. Årets högstadiewebb, följande webbplatser är nominerade. Det är Bland tomtar och troll på internet.se från Gärdeskolan i Stockholm. Livet i skolan från Hagalidskolan i Staffanstorp. Och fotofågen.se från Södertörns friskola i Huddinge. Ja, det är du som sköter vinnar. Yes, då sitter man här nervöst och fibblar upp nomineringstexten till bronsmedaljörgänget. Och det lyder så här. I en skola där alla ofta gör likadant flyger den här eleven fritt och landar i sitt eget specialintresse. Ett ambitiöst projekt där webben skapar möjlighet för eleven att dela med sig med sitt specifika intresse. Ge en applåd till fotofågeln.se! Digge, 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 dick, digge, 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 dick, fotofågeln. Digge, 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 dick, digge, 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 dick, digge, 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 dick, fotofågeln. Digge, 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 dick, digge, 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 dick, digge, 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 dick, fotofågeln. Digge, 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 dick, digge, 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 dick, digge, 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 dick, fotofågeln. Du får be Micke ta lite, så ska du få en mick också. Låt Micke bära. Han är ju med för att bära, eller hur? Det är ju därför man har lärare. För att de ska ta hand om det som man själv inte kan ta hand om. Som bedömning och sådana saker. Du har ju gjort en fantastisk webb. Hur intresserad av fåglar är du? Mycket. Mycket. Vad är du mest intresserad av? Är det att fotografera? Är det att sätta kryss? Det är att sätta kryss. Hur många kryss har du satt på en säsong? 197. Vet alla vad det är? Alltså jag tänker alla kanske inte vet vad när man sätter kryss. Det är när man ser en ny art så kan man sätta ett kryss och då kan man lista upp alla. Jag har funderat mycket på ifall man liksom samlar per år eller per säsong eller samlar man hela livet eller hur går det där till egentligen? Ja, man kan göra olika. Jag samlar på livet. Så. Du samlar på livet? Ja. Ja, det är klokt. Så då får man mest. Då får man mest, såklart. Och hur många svenska fåglar har du sett som bara varit i Sverige?
197. 197. Det är applåder. Där är det applåder. Då är en fråga. Det är svårt att säga ifall det är 197 mycket eller inte. Hur många svenska fågelarter finns det måste man kanske veta. Det finns typ 320. Ja, då förstår ni att det är ännu större. Men sen kommer också andra fåglar från andra länder och besöker. Coolt. Det är då man, då vet jag att man har sån här, förut så fick man det på telefon. Men nu får man på nätet till någon tjänst där man får notifikationer och så åker alla dit för att titta på de där fåglarna. Ja. Ja. Jag är så imponerad av det här ljudklippen. För det finns ett löfte där om att du ska kunna härma fåglar. Och jag tänker nu är det tillfälle. Ta upp mobiltelefonkamerorna och filma. Här nu är det tillfälle och liksom. Nej, det var Micke som sa det. Ska jag försöka den? Hallå? Är det Micke som kan härma folk? Här kommer Micke och bjuder på den svenska koltrasten. Jag tror jag kan korp, tror jag. Här kommer Micke och bjuder på korpen. Korp. Ah! Honom ska vi ha. Jag läste på din fantastiska sajt, Emanuel. Så stod det så här, citat. Jag är den enda på skolan som gillar fågelskådning och det är ganska synd. Och då undrar man, har du fått med dig någon mer på detta fågelglädjetåg? Nej. Nej. Om det sitter någon där hemma eller i publiken som är supersuga på att gå med ut i buskaget och titta efter fåglar med dig. Hur ska de göra då? Ta min kikare. Det är det viktigaste. Och sen så lyssna. Och var kan man träffa dig? Var står du helst? Nära vatten. Nära vatten. Så gå ut nära vattnet och då är Emanuel där, hittar honom. Och om man inte vill följa med Emanuel så kan man alltid lyssna på korpen och den låter så här. Korp. Stor applåd! Mycket bra jobbat. Sugen på dig känner jag. Mer fågelskådning till folk. Jag ska med, Samuel. Då ska vi se här. Silverpengen. En viktig skoltidning om ett högaktuellt ämne. Eleverna lär sig att vara källkritiska både genom att skriva faktatexter och genom att själva skapa falska nyheter. Smart. En skoltidning för alla internetanvändare skulle ha nytta av att besöka. Plus för olika medieformat och väl utnyttjad kommentatorsfunktion. Silverpengen går till bland tomtar och troll på internet.se. Tipp, tapp, tipp, tapp, tipp, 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 tapp. Vill du ha den? Såg jag. Tipp, bland tomtar och troll. Du får komma upp och så får du micken. Du får prata. Bland tomtar och troll på internet. Är URL:en. Och jag pratade med fröken och hon tog på sig ansvaret för att hon inte kunde stava. Jag har talat om troll på nätet. Jag undrar, hur ser tomtarna ut på nätet? Ja, men vi tänkte ju så att troll är ju de som då sprider falska nyheter. Mm. Sen är det tomtarna som går på det. Aha! Inte, så det är vi alla andra. Ja, men de som inte tänker Ja, det är ju en fantastisk webb där ni har massor med kommentarer. Är det från tomtar som det kommer kommentarer då? Eller vilka är liksom kommentars... Det är många från våran skola. Men sen har vi fått många från utanför också. Ja. Som har gått in och kommenterat. Ja. Jag undrar, när man har hållit på med det här ett helt läsår eller ett halvt läsår. Vilka är era absolut bästa tips då för att man inte ska liksom hamna i trollträsket? Man kan kolla om sidan är trovärdig. Hur gör man det då? Om det är kanske många som kollar på sidan. Om det finns till exempel länkar vart informationen kommer ifrån. Eller om en bara... Och så kan man tänka vad som är rimligt också. Mm. Ja. Vet ni något mer? Anledningen till att sidan är uppe är också viktig. Vad är syftet bakom sidan? Alltså... Hur, om någon tjänar på det att falska nyheter sprids eller annat. Så man gäller att veta vem det är som lägger upp. Mm. Ja, det var inte så mycket mer än det, tror jag. Nej, Ola. Jag tänkte lite, alltså det här att ni också själva hittar på nyheter för att liksom luras där. Vilken är den bästa luringen som du har hittat på? Jag har inte personligen hittat på en luring. Men ja, har någon av er gjort det? Ni har inte lurat någon? Nej. Vi är har ni gått på någon luring då? Nej, det har vi inte skulle jag säga. Eller?
Hugo? När 1 april närmar sig, kan man då kontakta er och liksom dubbelchecka? Ja. Stämmer detta eller inte? Eller funkar den funktionen också? Nej, absolut. Man kan ju gå in och kolla och se om sidan funkar eller inte. Tack. Om det är så. Ja. Det var sista gången som man blev lurad på 1 april helt enkelt. Ja, exakt. Mycket bra. Bland tomtar och troll! Tack för att det finns! Superbra jobbat. Gud vill säga dem. Vi måste bara säga tack till våra klasser. För att det är också tack vare dem verkligen som vi har kunnat göra det här. Det är inte bara vi, utan det är verkligen båda klasserna också. I Gärdeskolan. Ja, men det är tack vare dem som vi har kommit så här långt. Och vi... Det är inte era dem. Kunskaper som har gjort att ni har kommit så långt. Ni har gjort ett så fantastiskt skolarbete. Det trodde jag. Nej, men alla gemensamma kunskaper Alltså, hela fått oss komma så här långt. Exakt. Mm. Ja, det är klart att det är. Ja. Det förstår, jag förstår att det inte bara är ni som är i klassen. Nej, det är ju så. Ja, det är någon som vill säga något mer. Däremot skickade vi våra smartaste och bästa elever. Ja. Precis. Ja. Jag hoppas att ingen i klassen kollar nu. Tack så mycket. Ja då. Bland tomta och troll. Gärdeskolan. Då rafflar vi vidare här upp till guldpengen som går till en överlevnadshandbok som tar upp svåra ämnen och fyller en viktig funktion för varje högstadieelev. Idén är magisk och innehållet charmant. Här är det tydligt att det är eleverna själva som styr över webbplatsen och det gör de verkligen med den äran. Ta varmt emot livetiskolan.se från Hagalinskolan i Staffanstorp! Livet i skolan är vad jag vill ha. Livet i Hagalinskolan, det enda som är bra. Livet i skolan, det är vad jag vill ha. Hela vägen från den skånska myllan. Första frågan måste vara, vilken tid gick ni upp i morse? Klockan 5. Klockan 5, ja. Var det skönt? Inte direkt. Nej. Men nu fångar ni dagen på ett härligt sätt, vad säger Kristina? Det är ju faktiskt en fråga. Det står inte om er överlevnadshandbok. Hur man ska ta sig upp på morgonen när man är tonåring och morgontrött. Ja. Men ni har tagit upp andra viktiga saker som hur man ska vara källkritisk vid sex och sådär. Hur har ni valt ämnena? Det är mest vad man själv tycker, vad man själv har tyckt liksom, är svårt själv. Så man, varje elev har liksom valt själv vad de tycker är svåra. Mm. Så det är alltså initiativet kommer från er som enskild grupp kan man säga? Ja, precis. Men jag har också förstått att ni har gjort det här på elevens val. Ja, det har vi. Hur många gånger träffades ni för att få ihop hela den här fantastiska webbplatsen då? En gång i veckan under något år. Mm. Ja, den är... Alltså, jag tycker ju... Jag önskar ju att den hade funnits när jag gick i 8. Då jag hade liksom kunnat ta reda på hur man fick vänner till exempel. Det hade ju varit schysst. Ja, Ola? Jag tänker så här, överlevnadshandbok i skolan. Och nu är det ju bara veckor kvar till sommarlovet. Och säkert många här ute som är superoroliga. Hur man överlever sommarlovet innan man äntligen får börja skolan igen. Vilka är era bästa tips? Om skolabstinensen blir för stark liksom, hur gör man då för att överleva hela sommaren utan läxor och prov och blandade maränger? Ja. Plugga hemma. Plugga hemma! Det var bästa tipset. Mycket bra tips. Det gillar vi. Stort grattis. Stort grattis till guldet. Jag hoppas att ni får en god tur hem. Vad ska ni göra på tåget hem för att fira segern? Kolla serier. Vilken serie blir det? Tiffany Persson, Staffanstorps finest? Nej, det blir 13 Reasons Why. Ja, då har vi den. Perfekt. Ha en härlig sommar och hoppas att överlever. Ja, det ser ut som ni vill säga något. Ja, vi vill säga tack till våran lärare som har hjälpt oss jättemycket och stöttat oss i hela året. Mm. Och hela gruppen som har hjälpt till på alla sätt och vis. Jag jagar ut här till läraren och ser lite grann vad läraren svarar på dessa vackra ord. Vad säger du för någonting då? Jag säger att det är ni som har gjort ett helt fantastiskt jobb faktiskt. Och vad säger eleverna då? Vi älskar dig. Och då säger du. Vi får gå upp och krama dem. Ja, nu får det bli kärlek. Stora applåd här alltså. Vilken kärlek. Herregud, vilken magi alltså. Här kommer, där kommer kramen. Så ja, där är. Jag har servett här och näsduk om du behöver för tårarna. Nej. Carolina alltså, lärare och alla dessa härliga elever. Kul att ni vann. Stort grattis. Vill ni säga något mer till henne? Nej, det får det vara bra. Nu får det vara bra. Bra, Carolina. Tack. Nu får ni gå ner. Här kommer de alltså. Livet i skolan! Enda som är bra. Yes.
Och nu ska vi ner på mellanstadiet. Det är ju ett stadie som ligger både mig och Sebastian varmt om hjärtat eftersom vi båda två har gått på mellanstadiet. Så det känns superkul att kunna känna igen sig. Jajamän. Och här har vi en rad webbplatser som är nominerade. Inte du och Sebastian dock. Även om ni ligger varmt om mellanstadiet. Ja, precis. Vi har de nominerade som är vängestjärnorna.se från Vängeskolan i Uppsala. Så har vi slöjdikt.se från Stocksäterskolan i Hallsberg. Och sist men inte minst har vi också elevrådet.se. Även de från Stocksäterskolan i Hallsberg. Stort grattis! Och då kliver vi in på bronspengen 2018, detta 10-årsjubileum webbstjärnprisutdelningsfest. Och då har vi alltså en text som lyder så här. En riktigt kul kombination av digitalt och analogt arbete. På den här slöjdbloggen zigzaggar besökarna bland ett imponerande innehåll. Imponerande med de trevliga instruktionsfilmerna, engagemanget i kommentatorsfälten och att det finns information på arabiska. Ta varmt emot slöjdikt.se! Slöjdikt från Hallsberg, tja-la-la-la-la! Slöjdikt från Hallsberg, tja-la-la-la-la-la! Slöjdikt från Hallsberg, tja-la-la-la-la! Stadsätt och skola från Hallsberg. Yes, här har vi hela gänget. Här har vi hela ligan. Kristina, Kristina, ge dem vad de tål. Nej. Alltså, det här med slöjd och internet. Det känns ju som slöjd är någonting man håller på i klassrummet. Hur kopplar ni ihop det? Hur använder ni bloggen helt enkelt i undervisningen? Vi kan ge råd till andra när vi visar. Exempel hur man trär en symaskin. Mm. När man kan till exempel filma in det. Mm. Och då kan andra lära genom vad vi gör. Mm. Tycker du att du också lär dig själv genom att titta på när du själv har filmat dig när du har sytt med symaskinen så du känner så här, åh, nu nästa gång ska jag göra lite annorlunda. Så det är inte bara Ola som kan lära sig utan även du kanske kan lära ut av det. Ja. Mm. Är slöjd det bästa ämnet då? Vad jag. Kanske. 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 Ja. Hur länge har ni hållit på? Hur länge har du bloggat på den här slöjdbloggen? Jag har bloggat i kanske... Alltså så länge jag har gått på slöjden så... Sen tvåan. Alltså i 4 år. I 4 år? Så man kan liksom följa hela din slöjdhistoria. Så jag kan lära mig allt om vad du kan. Ja. Och du lär mig massor. Ja. Schysst! Jo, mm. det här är en sån härlig flik. 365 saker som man kan slöjda själv. Och då undrar man, om man är till exempel 39 år och ska fylla 40 men ser ut som 38 enligt sig själv och är rimligen svag på att slöjda, vilken är då det bästa tipset om jag ska börja slöjda i sommar? Ja, gå in på slöjd. Men det är vilken sak, alltså vilken är det enklaste och bästa liksom insteget för att bli en fullfjädrad syslöjdsmaskin? Gå runt vår hemsida. Gå runt och kolla. Mm. Ja, det är det som gäller. Ja. Perfekt. Vägledning är bästa tipset alltså. Vi kommer göra det på Tåget Hem. Det ska vi göra. Så gör vi. Stort grattis. Vill ni Mycket. Säga någonting? Vi tackar hela skolan. Ja, för visst är det så att hela skolan är med också. Ja. Och läraren som hjälpte till och startade bloggen. Ja, vad härligt. För det är väl en förutsättning för att man ska kunna blogga i skolan. Att man har en lärare som startar den. Ja. Ja. Stort grattis! Bra jobbat! Heja, heja! Vi har också ett silver i denna mellanstadiekategori och då låter det så här. En klart lysande klassblogg där vi får en kul inblick i elevernas vardag både genom text, bild och film. Genomtänkta menyer gör det enkelt att navigera bland innehållet och juryn imponeras särskilt av det genomtänkta arbetet kring bildval och upphovsrätt. Vinnaren av silverpengen är Vängestjärnorna från Vängeskolan i Uppsala! Vill ni se en stjärna? Vängestjärna. Ni får mycket stjärna. Vängestjärna. Ja,
Jag har ju kollat igenom era hela webbplats och liksom kan följa hela eran skolvardag. Är det så att ni gör den här bara för mig för att jag ska liksom kunna känna, och Ola och Sebastian såklart, så att de också känner att de går på mellanstadiet fortfarande? Nej, det är nog inte så. Vem är den gjord för då? Men det är gjord för att lära typ alla. För att lära alla? Ja. Aha. Jag såg också att det var ganska mycket mammor och papper som hade varit inne och kommenterat. Ja. Går det att lära dem? Går det att lära? Går det att lära mamma och papporna? Mm. Lär de sig någonting utav vad ni gör? Ja, faktiskt. Gör de det? Ja. Vad, till exempel vad då? Vad är det bästa ni har lärt ut till mamma och pappa? Kanske källkritik. Ah! Det lurade mamma och pappa. Bra där! Det behöver mamma och pappa att lära sig. Jag såg också att ni hade haft festival på Vänge. Och då blev man ju sugen på om någon av er uppträdde på festivalen. Vängefestivalen. Vängefestivalen. Den har vi inte haft den. Har ni inte haft den än? Nej, vi ska ha den. Jag trodde att det redan hade varit. Ja, ni ser, jag är ju olärbar. Men ska ni vara med då? Ja, några kanske. Jag vet inte. Kan man få se ett litet danssteg redan nu? Jo! Vill ni se ett danssteg redan nu? Ja! Gör det! Här har vi en. Iris kan visa. Och då kommer det. Ja! Jag tycker alla reser sig upp och så lär vi oss det här danssteg. Vi reser oss upp här nu på webbstjärnan. Upp och stå. Och så kommer vi då ha en dansinstruktör som heter... Hej, vad heter du för någonting? Iris kommer nu gå fram på scenen och så kommer hon lära er grundsteget så att ni också kan vara med i denna sprakande Vägefestivalen 2018. Vad ska man tänka på, Iris? Är det en floss? Det är en flossen alltså. Det är alltså den gamla tantråds expeditionen här. Vad ska du berätta hur man gör flossen? Perfekt. Varsågod då. Ja. Är de duktiga? Stor... Alla är då klara för Vägefestivalen 2018. Mycket bra flossat. Tack så jättemycket, Iris. Supertack. Vi vill också tacka alla i vår klass för bloggen. Ni får hälsa dem så gott också. Tacka för din fantastiska webbplats. Tyckte du att du var duktig på flossa, Oskar? Ja. Hyfsat bra. Är det något du kommer ta med dig in i nästa orienteringstävling? Nej. Bågskyttet då? Nej. Alltså, Oskar är som kombination av bågskytte och orientering. Men gillar du flossa? Nej, det är inte för dig. Tack så mycket, Oskar. Tack så mycket, hela gänget. Tack så mycket, Iris, för dansuppvisningen. Superfint, tack. Vi har ju också guld. Och då ska vi väl se här lite grann vad det är för något gäng här som plockar hem detta. En fantastiskt genomarbetad och innehållsrik webbplats som ger en spännande inblick i det viktiga men ofta dolda elevrådsarbetet som sker på alla skolor. Både representanterna och deras klasskamrater lär sig om den demokratiska processen genom att faktiskt praktisera den. En eloge till elevrådet.se från Stocksäterskolan i Hallsberg! Tingelingelinge, tåget går ut i vida världen. Den som 50 öre har följa Peppa Bär. Stocksäterskolan, den löser de biljett. Hej, hå! Åkte ni tåget hit? Ja, det gjorde vi. Ja, det måste man. Är man från Hallsberg så måste man åka 23 mil. Ja, just det. Det är långt. Vad gjorde ni på tåget? Vi pratade. Ja, vad pratade ni om för några olika samtalsämnen? Vi pratade om politik och sånt. Spännande. Har du några, om du tittar in där den kameran, det kanske sitter någon politiker och tittar just nu. Har du några tips inför valet 2018? Nej, inte något så speciellt. Nej, de får ringa upp dig så tar du det personligen. Ja. Perfekt. Alexandersson, varsågod och lotsa oss runt denna skjutjärnsjournalistiska intervju. Även ni ska ju ha festival. Eller hur? Eller haft? Ni har haft. Har ni varit med i festivalen? Någon av er varit med? Lite, vad har ni... Flossa! Får jag låna den? Så din kompis hörs. Vad har du gjort? Jag och...
Hon ni har talangjakt har ni haft det. Ja, vi var konferensier. Ja, ni var konferensier. Vad var bäst då? Tack så mycket för idag. Nya konferensier! Bara kör nu, tjejer. Nu är det bara att ta över den här skärmen. Nej, det behöver inte. Jag hjälper lite till. Men vad roligt att ni var konferensier. Vad tycker ni är det viktigaste med en bra konferensier? Att prata tydligt. Tycker ni att webbstjärnans konferensier pratar tydligt? Ja. Hyfsat, ja. Det var ändå snällt ju. Det var ändå bra. Men jag såg också att ni hade haft Annie Lööf på Skype. Vi kommer att prata med henne nästa vecka på fredag. Vad ska ni ta upp då? Det vet vi inte. Vi har frågat alla klasser på vår skola som ska komma med förslag på måndag. Som vi ska ta med till elevrådet till på fredag, vad vi ska fråga henne. Har ni tänkt ut någon fråga som ni känner att den här är brinnande, den är viktig att fråga? Nej? Ni kan fråga henne just som kommer från Värnamo, och hon tycker det går från Värnamo i Superettan i fotboll. Det blir näst sista, kan du kolla om du har något bra tips? Om du vill alltså. Vad har du för någon fråga till Annie Lööf? Att hur de tänker med hur de ska göra samhället bättre. Det är en bra fråga. Ja, det är en bra fråga. Hur gör ni för att er skola ska bli bättre då? Rent praktiskt. Vi lyssnar på alla barns idéer som går på vår skola. Och sen så pratar vi om det på elevrådet och ser hur vi kan göra åt det. Lyssnar rektorn på er? Ja, det gör hon. Hon är världens bästa rektor. Super, härligt. Grattis. Hon är på plats, mina vänner. Hon är på plats, världens bästa rektor. Vi måste bara ha en snabb kommentar här från världens bästa rektor som heter Katarina. Världens bästa skola och världens bästa elever. Så det är ju ni som gör jobbet. Jag bara säger ja. Eller hur? Är det det som är tricket att vara en bra rektor, att man säger ja? Ja. Ja, precis. Bra jobbat, Katarina. Vilket härligt omdöme. Stort grattis. Ni har gjort en fantastisk webbplats. Vi var så imponerade av ert demokratiarbete. Vi är verkligen glada för att vi har kommit så här långt. Och vi tyckte det var lite synd för att en av lärarna som är med i elevrådet inte kunde följa med. För hon fyller 50 år idag. Vi säger grattis till dig, Anna. Badam, dam, dam. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för alla på 50-årsdagen. Hon lever hiphop. Hurra, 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 hurra. Grattis, Anna. Stort tack. Jag tycker hon tål det. Jag kan skicka ner. Stora pöl alltså. Elevrådet mot gäste. Hallsberg. Jaha. Jag inser ju att vi gör ju fel varje år. För vi borde ju nu gå till de yngsta barnen. För de sitter ju här och tycker att det är ganska tråkigt. Nej, nej, nej. De yngsta barnen, visst tycker ni att det är kul? Nej. Nej. Aj, aj, aj. Maximus, du ska ju vara snäll mot oss. Hade vi bestämt här innan han skulle vara jättesnäll mot oss. Vi går därför till en specialkategori innan vi kommer till er. Det blev väl bra, Maximus? Nej. Nej. Hyfsat. Vi har nämligen varje år webbplatser som tävlar på olika teman. Och det har juryn även tittat på i år. Och du läser nomineringstexten. Det gör jag så gärna så. På denna webbplats smälts två ämnen ihop till ett briljant och nyskapande sätt. Här har vi tillämpad teori i dess bästa form. En kul idé, stor passion och imponerande hårt arbete. Ansatsen är att lära andra, driva på tjejernas egen utveckling i både gymnastik och fysik. Vinnaren är gymnafysik.se. Fysik, fysik, gymnafysik. Vi snurrar, skruvar, hoppar, räknar ut. Fysik, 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 fysik. Yes, här har vi tjejerna. Alltså, det första man måste ställa frågan om är ju ifall den här simwebbplatsen som också kom från er skola har inspirerat er eller inte. Ja, jag skulle säga att det inspirerade oss till våran tanke hur vi skulle lägga upp det här upplägget till att göra YouTube-videos och lite beskrivningar. Och sen gjorde vi en liten twist på det och göra lite, vad kan man kalla det,
Fysik. Ja, fysik, precis. Det var det tråkigaste ämnet som jag hade i skolan. Hur kunde ni göra en sån? Hur kunde ni kom ni på en sån fantastisk twist men också så svår? Ja, jag är fysikintresserad och de är gymnastikintresresserade. Så då så kom det var liksom lätt för er för att ni har både fysiken och gymnastiken. Ja, det var mina hatämnen i skolan. Det var så att våran så kallade datorlärare som heter Mikael Tillmad, han frågade, vad är era intressen? Jag och Klara, vårt svar var gymnastik och Ellen sa fysik. Så ni kombinerade det optimalt? Ja, på en gång. Ja. Det är ju fantastiska filmer. Har du sett dem, Ola? Jag har sett dem och blivit sjösjuk bara av att titta på voltorna. Ja, du kände inte att du blev inspirerad att testa alltså jag är sambo med en före detta gymnast. Så hon är ju superbra. Jag är oduglig på detta. Jag blev inlagd med att bara göra en kullerbytta. Finns det något tips som man kan bli bättre på gymnastik? Om man tänker på det. Det som är främst det är att vara motiverad och repetera. Så jag har ju repeterat ganska mycket. Men har också haft 11 benbrott än så länge. Borde jag fortsätta repetera eller borde jag sluta nu? Jag tycker inte att du ska sluta, utan du kan istället ha lite bättre material och ha en tjock matta. Tack så mycket. Bra tips. Det var bra tips. Ja, det var väldigt bra tips. Hur ska man liksom utveckla det här fysikintresset, undrar jag. Är det något som är medfött och så är det hopplöst för mig? Nej, alltså jag tycker bara att det är kul och så har vi bra lärare i NO så också. Okej, okay. Så det var problemet för mig då? Ja, ha. Det var det. Mycket imponerande webbplats. Stort grattis. Tack. Härligt jobbat. Gymnafysik.se. Vilka goa tjejer. Ja, mina vänner. Jag har en till specialkategori som jag har tänkt att ta med innan vi fortsätter. Det är nämligen årets klassblogg. Och när det kommer till klassbloggare så kan man säga att webbstjärnan under de här 10 åren har etablerat klassbloggen som fenomen. Och det gör att vi har enorma mängder med klassbloggar. Och vi har lärare och elever som jobbar med klassbloggar år efter år. Och det gjorde att juryn hade extremt svårt att fatta beslut om vem som skulle vinna årets klassblogg. Därför bestämde sig juryn för att ge ett specialomnämnande till en webbplats eller till en blogg som heter Fiske med klass. Och de får följande specialomnämnande. År efter år får Sportfiskegymnasiet i Forshaga oss på kroken med nya imponerande klassbloggar. Och årets upplaga är inget undantag. Här lyser elevernas starka intresse och passion igenom och smittar av sig på läsaren. Ett plus för klockren slogan. Den är nämligen killar bakom flötet som gillar att få spö. Yes! Men vi har också en vinnare. Som har en nomineringstext som lyder. En skärmig och tilltalande blogg där klassens hjärta och gemenskap lyser igenom. Ett fint exempel på när webben blir en kontaktyta med hemmet. Och kul för att kunna följa elevernas utveckling i ett digitalt skapande. Plus för taggar med namn så att alla kan följa sitt barn. Användarvänligt. Stor applåd till höjdarna11rosa.se ifrån Steningehöjdens skola som fyller 4 år i år. Grattis! Med 4 år i år Steningehöjdens skola. Den är 4 år i år. Ja. Kommer Svea, Svea, hur är läget med Svea? Hej, grattis. Har du haft en kul dag? Ja. Bra Svea, det var härligt att du har haft det. Vad betyder det för dig att vinna det här fina priset, Hamza? Bra. Hur mycket har du jobbat med webben? Tycker du det är kul att jobba med webben? Ja, det är bra. Vad använder ni er klassblogg till? Olika saker. Vad använder du den till? Brukar du vara inne med mamma och pappa? Svea. Ja. Mm. Vad visar du då? Vad brukar du visa för mamma och pappa? Hur har gått? Hur har gått? Ja. Och skolan. Härligt. Blir de imponerade då? Ja.
Ja. Ja, det förstår jag. Ni har en jättefin klassblogg. Vad är det läskigaste då med, eller roligaste, så ska jag säga. Vad är det roligaste med att blogga? Att man får lära sig mycket. Att man får lära sig mycket. Ja. Hur är det att gå i skolan då? Bra. Bra, för ni går i ett första år i skolan, eller hur? Ja. Ja. Är det hela klassen som är här? Nästan. Mm. Fast de andra är på fritids. De är på fritids. De andra på svamp på tåget. Nej. De kollar på kameran. Ja, de gör det. Kan inte du säga någonting till dina kompisar där? Vad ska jag säga? Kan du sjunga en sång? Ska du säga något till kompisarna hemma som tittar på... Jo, något kan du väl säga. Hej kan du säga i alla fall. Vi kan säga hej tillsammans. Ett, två, tre. Hej där hemma, ja. Jag var inne och kollade på er fantastiska sajt. Och då var det så 5 snälla saker som man kunde göra. Var en sån härlig flik. Och då undrar man, vad är det snällaste som du har gjort? Det snälla jag har gjort. Jag kommer inte ihåg vad jag har gjort. Du var jättesnäll mot mig där nere innan och sa snälla saker till mig. Ja, det gör jag. Jag sa att jag hade fina glasögon. Ja, nej men det... Nej, det var inte... Nej, det var någon annan. Nej, det var någon annan. Vi gör ingenting. Men jag tycker ni är jättesnälla allihopa. Ida, kul att ni tar med det här hela gänget. En stor applåd. De lever i bib. Hurra! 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 Bra jobbat! Vad duktiga ni har varit. Jättebra. Superbra. Och nu, mina vänner, så är det dags för en liten, liten tete. Ta-ta-ta-ta-tete. Nu ska vi ha en tävling som vi har haft i 10 år. Och då är det en tävling mellan 2 olika lag. Och då kommer vi dra ut den här linan här. Och så kommer denna sidan av rummet att få tävla för lag... Webb, ja precis. Och då kommer vi ha en lagkapten och sitter längst fram här. Hej, vet du för någonting? Åsa, nu är det ju så att lag Webb har förlorat de 4 senaste åren. Hur ska ni göra för att vända detta idag? Ja, men nu måste vi köra hårt. Har du några ord att säga till dina tävlingskamrater? Ja, ge hjärnet nu, för jag är en tävlingsmänniska. Yes, gör som Åsa säger och vinn tävlingen. Och då kommer alltså lag Webb att få möta det andra laget som tävlar för lag... Stjärnan, det är ju en genier. Och den underbara lagkaptenen som ringde mig redan under sportlovet sa så här: Ola, kan jag inte snälla få vara lagkapten? Och då svarade jag ja. Hej, vad heter du för någonting? Lina, varför ville du så gärna vara lagkapten i den här tävlingen? För att jag vill vara en stjärna. Ja, såklart. Lina är en klok kvinna i sina bästa år. Då har vi alltså lag mot lag mot lag mot lag. Heja klacken, är ni klara? Mycket bra, då kommer vi ha en fråga här alltså. Och den första frågan, då kommer det bli Sebbes egna tävling som heter... Vilket istället för bajs? Vilket istället för bajs? Vilket istället för bajs? Bajs! Det här är en gammal Amigo Grande-tävling som vi nu letar upp ur skåpsluckorna. Och då kommer Sebbe sjunga en låt. Och så kommer han byta ut ett ord mot det förbjudna ordet. Bajs, ja precis. Och då ska ni gissa vilket ord det ska vara i vanliga fall. Och sen ska ni sjunga med i refrängen. Är vi med på tävlingsreglerna? Bra, här kommer låten. Den som är snabbast får ett poäng. Varsågod, Sebastian Los Lillos. Här kommer låten. Vilket ordet? Det var dans och håll igång. Upp på loken natten lång. Det var sommar, det var bajs och grön. Guld är poäng! Spelemännen spelade så elden vore löst. Pojkarna från sjögruppen svingade. Det var fredag! Det var dans och håll igång. Upp på logen natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Jag var ung och du var grann. Som vi älskade varann. Det var du, det
leva och gröna skogar. Där har vi den. Och det är poäng till lag Web. Och då undrar ni, har Ola Selmén någonsin sjungit förut? Och svaret är ja. Jag var ju till exempel programledare för TV3s största musiktävling genom tiderna. Ett program som hette True Talent. Var det någon som såg det programmet? Nej. Det var lite det som var problemet. 50 miljoner kronor rakt ut i sjön. Vask, vask med Stenbecks plånbok. Men i det programmet så sjöng jag vid ett tillfälle. Och då sa Tommy Körberg Ola. Och då sa jag ja. Och då sa Tommy Körberg: Ola, din sångröst låter som en naken man som backar in i nosen på en blöt hund. Och då undrar vi så här: vilken är människans bästa vän bortsett från mobiltelefonen? Hunden är på väg! Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har varit en riktig vän. Han är klok och fin och skatten är betald. Får man det du spelar man, då är jag glad. Sista frågan på temat hund blir: vilken är världens dummaste hund? Labrador. Rätt svar är labradoren. Dåren. Labrador. Labradoren. Labradoren. Är du från Göteborg? Är du Göteborg? Ja? Har du någon släkt från Göteborg? Bra, där har vi det. Det är poäng till lag Web. Strålande gjort. I år så är det ju exakt 60 år sedan världens första dataspel uppfanns. Tennis for Two. Men vad hette det spelet också? Pong är poäng! Pong är poäng! Och då är alltså ställningen just nu. Lag Web har 2 poäng! Och lag Stjärnan har 2 poäng! Och då tycker jag att vi avgör matchen i ett parti. Pong! Ja! Så då ska bollen över på andra sidan, är tanken. Och när tiden är ute så ska man inte ha bollen på sin sida, för då har man alltså förlorat. Så över med bollen, göm alla glasögon, plats och färdiga, nu kör vi! Da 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 da. Bollen, bollen, bollen. Bollen, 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 bollen. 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 Bollen, bollen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Och den vinnande sidan i Webstjärnamästerskapet 2018 är lag Web! Och då har lag Web vunnit ett godisregn! Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn, godisregn. Godisregn, godisregn. Akta huvudet! Jävla kaos nu alltså. Nu låter vi det få vara, så tar vi resten där ute. Nej, det är bara mjuka bitar här, precis. Godisring, godisring, godisring. Godisring, godisring, godisring. Godisring, godisring. Överlevde alla godisregnet? Nu är godisregnet slut. För nu är det slut. Sen vill jag tycka du om tävlingen. Ja, men framförallt så förstår jag de förhållningsreglerna i början. Det här med att äta någonting. Jag förstod inte riktigt. Vad är det du... Har alla överlevt godisregnet? Jättebra. Har vi det bra, publiken? Jättebra. En stor applåd till Kristina Alexandersson. Ja, då.
som nu kommer att liksom samla upp spillrorna härifrån denna tävling och försöka fortsätta den här skiten. Varsågod, Kristina. Ja, vi ska försöka ta oss vidare för att ta oss i mål till årets webbstjärna. Vi går på nästa kategori som är årets lågstadiewebb. Här har vi följande nominerade. Superkodarna.se från Lillkärskolan i Göteborg. Rotundaskolan 09A.se från Rotundaskolan i Västerås. Och Tritonbloggen.se från Nova Montessori-skola i Kungsbacka. Stort grattis! Yes, det var bra till er själva. Nomineringstexten för brons låter så här. Bronsvinnarna utmärker sig med en stor portion elevproducerat material. Elevernas berättelser skapar ett tittskåp rakt in i klassrummet. Kombinerat med föräldrarnas flitiga kommenterade skapas en härlig dynamik. Vi sträcker upp våra händer och ger en varm applåd till tritonbloggen.se från Nova Montessori skola i Kungsbacka. It's a story. Monte Montessori. Nothing but a Monte. Monte Montessori. It's a story. Yes! Ja, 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 ja. Bra vunnit. Ni har ju en jätte magisk klassblogg. Tycker ni också det? Ja. Ja. Varför är den så magisk då? Varför tycker ni det? Jag vet ju varför jag tycker det. För att vi själva har bloggat. Ja, och det syns att ni bloggar jättemycket. Vad har ni lärt er då? Ja, vi har lärt oss om skogen och så har vi lärt oss om hur det fungerar i vårt eget klassrum. Mm. Jag har också sett att ni har massor med kommentarer. Vilka är det som kommenterar på er blogg? Våra föräldrar tror jag, eller mest av dem. Brukar era mammor och pappor kommentera? Ja, mycket. Vad härligt. Inte din mamma och pappa? Ja, då tycker jag vi får skicka hem det att din mamma och pappa får bli lite ska bättre. Ska du se till din mamma och pappa på skarpen där i den filmkameran? Ja, där fick vi väl lite tål det. Den fick de. Så ska det bli. Jag tycker det också det är så fantastiskt fina bilder på er på bloggen. Ja. Ja. Är det ni själva som tar bilderna eller är det fröken eller hur går det till? Det är vi själva som tar dem. Ja, är det ni som också lägger upp dem så där så att ni... För jag tyckte att de var så spännande lösning på att ni hade målat er i ansiktet. Varför gör ni det? Det vet jag inte riktigt. Det vet du inte riktigt. Då får vi gå rakt ner här till fröknarna. Har vi inga ansikten på bloggen? Ja, varför har ni inga ansikten på bloggen? För det finns ju, det är ju väldigt tydligt att ni har tänkt där. Jag tror det är för att... Jag tror att vi låter henne svara. Ska vi göra det? För om det är någon som snor våra bilder så är det kanske någon som... som använder våra ansikten. Ja, yes! Precis. Så är det. Bra svar. Snyggt. Stort applåd för svaret. Tack. Mycket bra. Gott att se. Jättefint. Tack. Härligt vunnit. Sorry. Allihopa nu då. Monte Montessori. Vi rafflar vidare in här, alltså mot silverpokalen, och läser följande. En nytänkande blogg som präglas av upptäckarlust. Inläggen har en tydlig röd signal och ger oss en fin bild av elevernas arbete med programmering. Ett högaktuellt ämne där eleverna verkligen utmanar sig själva och inspirerar andra. Vinnarna är superkodarna.se från Lillekärskolan i Göteborg! Lillekärskolan är här. Kodar här, kodar där. Superkodar här och där. Gör dem. Ni har ju liksom dedikerat hela eran webbplats till att hålla på med programmering. Är det så att ni känner så här, wow, det här med programmering, det är grejen för oss? Ja, vi älskar det som vi gör med programmering och vi vill hålla på mer i våra liv med det här.
Det är så. Ni vill alla bli programmerare? Vissa. Det ser inte ut som de här tycker riktigt lika. Vill du bli programmerare? Nej. Varför inte det då? Jag tycker det är roligt, men jag vill inte bli programmerare. Vad ska du bli då? Ryttare. Ryttare. Ah. Varför är det så himla bra att liksom lära sig programmering då? För att då kan man ta... Jo, jag tror du vet. Nej, det behöver man inte veta. Här är jag också nervös på scenen. Jag får fråga en fråga. Ja. Jag läste lite grann, du skrivit en bok på iPad om den magiska dörren. Och då undrar man ju, vad finns bakom den magiska dörren? Det här vill svara. Vill du svara? Jag kan inte svara på en nej. Värld. Vänta, här. Här har vi en som vet vad som finns bakom. Har vi en. En värld. Oh, och hur är den världen? Som man själv vill beskriva den att se ut. Spännande. Hur är din drömvärld? Jag vet inte om jag kommer ihåg, men... Vi kommer ihåg någonting om moln. Ja, och så kommer det godisregn ner från molnet. Hårt godis. Bara hårda bitar, det är en klassiker. Stora applåd för gänget stort. Från Lillkär. Bra jobbat. Då smiter vi in till guldet och då läser jag här genom mina skånska glojärn följande. Årets guldvinnare är en genomtänkt blogg som många lärare och elever kan inspireras av. Imponerande uthållighet ger oss möjligheten att följa utvecklingen från klassisk klassblogg till att nu fokusera på elevernas föredömliga arbete med digitala verktyg. Vinnarna är rotundaskolan09a.se från Rotundaskolan i Västerås! Här kommer Rotundaskolan, tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, han sa. Här kommer Rotundaskolan, han kommer faktiskt, ja. Här kommer Rotundaskolan, tjula hopp. Tjula hoppsan sa, här kommer Rotundaskolan, rött och pop, pop, pop. Hej! Västerås, alltså vilken otrolig framgångssaga. Först tog sig Västerås upp i hockeyallsvenskan. Och ett fotbollslag har börjat med 6 raka vinster i Norrättan. Och nu vinner ni guld! Varför är Västerås så himla, himla bra? Jag vet inte. Nej, ni bara har det i blodet. Men ni har hållit på med er webbplats jättelänge. Vilken klass går ni i? 2. Har ni, började ni redan på förskolan? Eller när börjar ni blogga egentligen? När vi gick i ettan, tror jag. Ni gick i ettan. Vad är det som är så roligt med att använda bloggen då? Det är att få kolla vad vi gör. Aha. Så när man är inte i skolan kan man alltid följa med vad som händer i skolan? Ja. Vad tror du händer i klassrummet exakt just nu? Våra kompisar kollar på oss. Yes! Och vad tror du de gör för någonting? De hejar på oss. Yes! Det gör de! Och vad vill du hälsa till dina kompisar i skolan, Ayla? Att vi vill tacka dem. Ja! Det vill vi göra! Vad ska ni säga då? Mer än, ska ni bara säga tack för att ni fick åka? Ja. Ja. Härligt. Ja. Vad stort grattis, vill jag säga. Ja. Bra jobbat. Vad ska ni göra med denna härliga vinsten? Har du någon idé om vad ni ska göra med pengarna? Åka på klassresa. Ska ni åka till Malmö? Nej. Var skulle du helst vilja åka någonstans? Furevik. Oh, magiskt. Och vad ska du göra där? Gå på djurpark och Tivoli. Om man är jättesnäll och har glasögon och nyklippt, kan man få följa med då? Nej. Nej. Stora applåd till gänget från Rotundaskolan i Västerås. Bra jobbat! Vi har ett pris som man kanske kan säga att jag var den första vinnaren utav, nämligen årets lärare. Ibland har vi årets lärare här och ibland har vi inte det. I år var det så att juryn kunde inte riktigt bestämma sig för vilken lärare de skulle belöna. Och de bestämde sig också för att ge ett specialomnämnande till en webbplats och en pedagogs arbete med den webbplatsen. Och det är fröken Linas, jag ska berätta hur många som var nominerade. Totalt hade vi 18 nominerade lärare. Utav dem
så kom det in 36 nomineringar. Så juryn hade ett ganska stort arbete med att ta fram en vinnare. Och därför bestämde de sig för att ge ett specialomnämnande till webbplatsen frökenlinasmattegym.se med följande motivering. En fantastisk resurs för lustfyllt lärande som kan inspirera många. Precis som man tränar kroppen kräver matematik, styrka och kämparanda. Något som lärarna har tagit fasta på här. Genom förnuliga filmer synliggörs elevernas lärande både för dem och för alla oss andra. Så vi kommer skicka ut ett diplom till den här läraren. Men sen har vi också en lärargrupp. För första gången i webbstjärnans historia så har vi valt att ge priset med följande motivering. Årets lärarpris går till arbetslaget för sajten Ska vi läsa en bok för deras arbete med inkludering och synliggörande av elevernas lärande. En jättefin och ambitiös webbplats som fyller ett pedagogiskt syfte både för eleverna och mellan skolan och hemmet. Vinsten går till Ljustadalens skola i Sundsvall. Ja! Vi får gratulera er via webben för att ni är ju inte här, liksom ingen av de andra nominerade lärarna, utan vi har valt att lösa det på det här sättet. Vi har en till. Nu ska vi gå till nästa specialpris som vi har, som är årets nykomling. Det kom till för något år sedan när vi tyckte att det fanns webbplatser som var lovande, men som inte hade kommit så långt. Så att om du läser motiveringen. En nykomling som verkligen fångar något som ligger i tiden. Korta format som lockar in och suger tag i besökarna. Juryn är totalsåld på de fina stop motion-filmerna som är ett utmärkt grepp för att levandegöra historia och visa på kopplingen mellan då och nu. Vinnaren är Höjarskolan i Malmö! Jag har varit i Höjarskolan Malmö stad. Det är så att från webbplatsen från då till nu har inte kommit sig väg från Malmö. Så alltså, de... är man i Malmö så stannar man gärna där. Det är ja. Det som är. Så de blev årets nykomling, men de har skickat en hälsning till oss andra. Hej, för oss är spänningen på topp. Vi är fulla med förväntan och väldigt stolta över att bli nominerade. Så förhoppningsvis så sitter de och tittar på webbsändningen och nu jublar de i Malmö. De gratulerar er alla andra och vi får gratulera er årskurs 3 på Höjarskolan för er fantastiska webb och gratulera till att ni blev årets nykomling i webbstjärnan 2017. Yes! Så är det. Hyllar vi dem med en jingle till? Ja, gör vi. Jag har varit i Höjarskolan Malmö stad. Grattis! Grattis! Men om vi har nykomlingar så har vi också veteraner, eller hur? Och vi har en vinnare även där. Ska du läsa motiveringen? Det gör jag så gärna så. Gå från klarhet till klarhet. En modern och genomtänkt skoltidning med många medietyper, interaktionsmöjligheter och ämnen styrt av elevernas intresse. Otroligt imponerande att kunna hålla ihop arbete med en ny redaktion varje år. Vinnarna är Södra Ängbyskolan i Stockholm. Det är helt enkelt Södra Bladet. Lite närmare mig. Ni hade ju den där otacksamma uppgiften i höstas. Jag vet inte om ni, någon av er var med i redaktionen i fjol, men jag tänker mig att ni alla är nya i redaktionen. Och ta över en redaktion som i fjol vann årets webbstjärna och ändå har ni lyckats göra den lika bra en gång till, nästan ännu bättre. Hur har ni jobbat egentligen? Ja, vi har, vad ska man säga egentligen, vi har jobbat hårt, uttänkt, vi försöker jobba så mycket vi kan på de ganska korta lektionerna vi har i veckan för att kunna få ut så mycket saker som möjligt på den här hemsidan. Mm.
Hur är mottagandet av era läsare då? För jag antar att det är klasskamrater eller skoleleverna på samma skola som ni. Tycker de om er skoltidning? Tycker de att den är så där fantastisk? Eller är det bara webbstjärnas jury som tycker den är magisk? Alltså, vi har inte fått så jättemycket... Alltså, det är inte så jättemånga som har sagt något. Jag vet inte om hur många det är som faktiskt läser vår skoltidning. Juryn i webbstjärnan gör det varje år. Ja. En annan sak som jag funderar på. När ni valde det här elevens val, för det här är ju elevens val för er, eller hur? Valde ni det då för att de vann webbstjärnan i fjol? Alltså, jag visste inte det. Hur kunde ni inte veta det? Ni började i sjuan i år? Ja. Ah, allihopa? Det är ju, vår skola går ju upp till nian. Och då har det kommit massa andra elever från andra skolor hit i sjuan. Till exempel, jag gick här på Söderlängby skola innan. Jag visste om det och det hade ganska mycket att göra med att... Så att du valde det? Jag valde det i alla fall för att vi vann. Ja. Det kändes ju bra. Så du kände det här att nu ska jag göra den ännu bättre så vi kan vinna igen? Ja. Ja. Ska ni bli journalister då? Det frågade jag era kompisar i fjol också. Ska ni bli det? Jag ska inte. Du ska inte? För att du har jobbat med Södra Bladet och insett att det är så jobbigt, eller? Ja, nej. Jag är intresserad av andra grejer. Men det som är bra här är att jag kan skriva om mina intressen här. Ah! För jag gillar fysik och raketer. Så då skriver du om fysik och raketer? Ja. Och så sprider du din kunskap i världen. Ja. Det är magiskt. Ja. Stort tack! Vill ni säga någonting? Hälsa till de andra i redaktionen, för jag vet att ni är en bra mycket större redaktion än ni som står här på scen. För jag antar att de sitter och tittar på er. Ja, jag vet i alla fall att, de har på den här sändningen på våran matsal i alla fall. Det kanske kollar några där just nu, jag vet inte. Hej, hej. Men annars, tack till också Majlén som har hjälpt oss att producera den här webbsidan och hjälpt oss att komma på idéer, för hemsidan skulle inte vara någonting utan henne. Ola, har du någon fråga? Jag har egentligen bara en fråga. Hur gammal är du? 13. 13. Hur är det att vinna årets veteran när man är 13 år gammal? Titeln passar väl inte riktigt in på mig då jag inte heller var här förra året, men 13-årig veteran kan ju... Man kan ju skryta om det. Ja, det måste vara världens yngsta veteran. 13 bast alltså. Stort grattis. Bra skrivit. Heja, heja. Stort grattis. Jättestort grattis. Lysande. Ja, vi tuffar på sakta men säkert mot årets webbstjärna. Innan det ska vi ta det där priset som alla kan vara med och delta i. Och som alla kan rösta på. Jag vet inte om ni har jobbat med att försöka få in röster för er webbplats i allmänhetens pris. Men det sker varje år. Och varje år är vi så imponerade av att det kommer så mycket röster. Det i år kom det 1400 röster. Applåder! Och de som fick flest röster, det var den sajten som fick 124. Och de har fått följande nomineringstext. Ett nytänkande och smart sätt att jobba med språk där undervisningen knyts ihop med elevernas närmiljö. Målgruppen är tydlig med webbplatsens syfte att locka fler spansktalande turister till Trelleborg. Det är klockrent. Vinnaren är Trelleburgo. .se från Trelleborg. Palmornas dal, Trelleburgo. Bra. Så det de har säkert använt hela sitt spanska nätverk för att vinna. Inte heller de är här, men vi gratulerar dem ändå. De är på den spanska solkusten och lapar sol hos sina nya vänner från Spanien. Nu, mina vänner, har vi kommit till det stora priset. Det är priset som vi kallar årets webbstjärna. Och det är bara de som har blivit nominerade i årets webbstjärnetävling. Det vill säga ni, 16 lag som sitter här inne, som kan vinna det priset.
Och jag som har suttit i juryn i år för första gången kan säga att det var en knivig fråga. Och ni var alla uppe som kandidater för att diskuteras som potentiella vinnare för det här priset. Ola, kan du läsa motiveringen? Mycket gärna. Med glimten i ögat och stort mod har eleverna skapat en överlevnadsguide som är både inkluderande och uppmuntrande i sin ton. Årets webbstjärna är en viktig webbplats med tydlig mottagare, tydligt tänkt och tydligt innehåll. Stor glädje att presentera vinnaren som är livetiskolan.se! Livet i skolan är vad jag vill ha. Livet i skolan, det enda som är bra. Livet i skolan är vad jag vill ha. Livet i Hagalidskolan, det enda som är bra. Yes! Du pratade förra gången, så nu tänker jag att nu ger jag ordet till någon som ser sugen ut. Ni tog oss med storm, vi som satt i juryn. Därför vi har överlevt högstadiet utan er överlevnadshandbok. Men vi insåg alla att vi hade behövt den. En sak som vi var mycket imponerade utav, det var ert färgval. Ni har genomgående samma färgval. Hur har ni tänkt kring Gais-färgerna? Vi tänkte inte jättemycket, utan det blev bara så. Vissa bilder lutade mer åt de gröna och svarta färgerna, och då bestämde vi att vi tar de färgerna. Så ni har liksom inte en ansvarig som liksom har bestämt så här ska utseendet se ut på webbplatsen? För det känns lite som att ni har haft det. Inte riktigt, men de lutade mot de färgerna och då bestämde vi att vi tar dem. Ja. Jag skulle ju jättegärna vilja veta ifall ni har fått någon återkoppling från besökare eller andra som har varit inne och liksom läst er överlevnadshandbok. Vi har hört lite på skolan att de har varit inne och kollat på våra YouTube-klipp och läst våra inlägg och sånt. Ja. Och fått lite feedback. Har det varit positivt? Ja. Ja, det har varit så där som, men jag hade ingen kompis. Nu vet jag hur jag ska göra. Men typ. Mm. Schysst. Ja, juryn var... Alltså, vi hade omröstning, kan jag berätta. Och ni vann. Inte råkade. Ni vann med ja. Vad härligt. Alltså, vi vet ju här att ni går upp klockan 05.00 i morse för att ta er upp till den kungliga huvudstaden och hova hem med webbstjärnapriset. Och nu undrar man ju alla, vilken tid kommer efterfesten i Staffanstorp att sluta efter denna stora triumf, tror du? Sent. Sent blir det. Kommer vi bjuda hem hela gänget till Staffanstorp? Det blir nog lite dyrt. Ja, det blir det kanske. Men betalar ni själv så är ni välkomna! Ja. Stora applåd! Ett fyrfaldigt leve för vinnarna! De lever hipp hipp! Hurra! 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 Grattis! Livet i skolan! Bra jobbat! Tack så mycket! Helt fantastiskt, tack! Ja, mina vänner. Det här var... årets prisutdelning utav webbstjärnan 2018. Och det som är, nu har vi funnits i 10 år. I 10 år har webbstjärnan sett precis likadan ut. Så nu har vi bestämt oss för att göra nytt. Så vi kommer att klä om skruden och till hösten så kommer vi att ändra tävlingen. Och än så länge kan inte jag säga så mycket mer än just det. Medan ni funderar på hur det kommer att gå till så bjuder vi på 10-årskalas med tårta och ballonger ute i flygen bland, där man kan se ut över kajen i Stockholm. Varmt välkomna ut och ta tårta. Tack för er!